Hörrni, då är ni varmt välkomna till chokladeriet i När. Kundehimlen kan man också kalla det. Ann-Charlotte Larsson. Ägare och grundare och allt möjligt till... Inte grundare, men ägare. Jaha. Mm. Berätt lite om historiken runt chokladeriet. Historiken runt chokladeriet är att jag har alltid drömt om att få driva ett café. Mm. Och jag har sagt att någon gång i mitt liv ska jag också tillverka chokladpraliner. Och för 7 år sedan så blev Gotlandsgårdens konfektyr till salu i Hågren. Mm. Så då köpte vi det och flyttade hem det här. Berätt vad vi är då. Vi är vid Maldes i När. Oh. Ja. Man kör ner vid Närbodi för de som kommer till När. Och sen kör man efter skyltarna. Ja, och kör mot Närs golfbana. Ja. Och under sommarsäsongen, sommarhalvåret, ja, så kan man få komma hit och besöka dig. Jo, då har jag öppet alla dagar. Mm. Men det är ett året runt företag, ja, så tillvida att du, ja, producerar choklad och du levererar choklad hela tiden. Men du tar det här, jag vill höra mer om din dröm. Mm. Blev din dröm som du hade sett framför dig att den skulle bli? Absolut, och ännu mer. Och vi håller ännu på att utveckla den ännu mer. Ja. Är det du som då kreerar själv eller har, ja, hjälp med det? Eller? Nej, jag hittar på själv. Mm. Så kan jag få lite inslag om något barn eller någon kund eller någon släkting som kan tycka, ska de testa här? Mm. Och då prövar jag. Så just nu är jag inne i produktutvecklingsfasen. Spännande. Är det många sådana här tester som gör hamnar i papperskorgen? Eller? Nej, aldrig i papperskorgen. Någon äter förhoppningsvis upp dem. Och du har hund också? Hunden, nej, kanske. Nej, hunden jag fick inte ge choklad, nej. Det är inget bra. Nej. Då får du titta i kameran och berätta vad du gör här. Jag har fyllt chokladskalorna med en tryffel eller en ganache. Grädde och chokladets smakämne. I den här så är det en saffran och apelsinlikör. Och det jag gör nu är att jag stänger till chokladpralinen. Det här är sista momentet i själva tillverkningen. Man stänger till. Och här, det som rinner här är tempererad choklad. Mm. Här fyller vi nu chokladkakor. Mm. Så ser den ut. Oj. Den här är fylld med en champagne ganache eller en champagne-tryffel. Mm. Och det är nu till Alla hjärtans dag, då ska det vara champagne. Mm. Så det är en kund som har specialbeställt. Mm. Ja, det var extremt imponerande att se det här. Tycker och det. Jätteroligt att ha din glöd och din du har verkligen passion för det. Här har vi passion för choklad. Eller hur? Jo, absolut. Vad är tjusningen nu i februari, känner du, med det här? Med chokladen? Ja, överhuvudtaget att hålla på med din verksamhet. Alltså så här års tjusningen att jag styr väldigt mycket över min egen tid. Mm. Så jag kan ju göra andra saker också. Mm. Fast det är också de här månaderna, nu är de som är mest ångestladdade också. När man är mitt i högsäsongen så tänker man, tänk nu på att njuta där januari, februari, mars. Ta det lugnt, njut. Men det gör man inte. Men du, ja, du är väldigt glad för att ha ångest. Ja, du ska se sen. Ja. När vi har gått. Ja, när ni har gått. Ja. Du, stort tack för att vi fick komma. Ja, tack själv för att ni ville komma. Besök chokladeriet i När. Året runt. Ja, ring oss och ha års. Ja, precis. Får se om du svarar. Ja, se om jag har ångest eller. Tack så mycket. Ja, tack själv.